Varför är det så viktigt med historieforskning och med skolämnet historia? Jo, mycket av det som hände tidigare i historien påverkar livet idag. Ett exempel är demokratin i Sverige. Idag får alla svenska medborgare som fyllt 18 år rösta i riksdagsvalet. Men så har det inte alltid varit. Först var det bara de rikaste männen som hade rösträtt. Men tack vare många människors envisa kamp fick vi allmän rösträtt i Sverige lagom till valet år 1921. Bara den som känner till det förgångna kan förstå nutiden. Bara den som förstår nutiden kan forma framtiden. Vid sidan av jakten var insamlandet av mat livsviktigt för stenåldersmänniskorna. Man samlade ätbara växter och växtdelar som vildsäd, rötter, nötter, frön och bär. Andra viktiga livsmedel var svamp, ägg, insekter och vildhonung. Så här gick kopparutvinningen till. I en ugn av lera och sten eldade man med träkol. Sen varvade man kopparmalm och träkol i ugnen. Med en blåsbälg fick man allt kol i ugnen att glöda. När temperaturen i ugnen var uppe i 1100 grader smälte kopparen i malmen och rann via en ränna på ugnsbotten ner i ett kärl där den fångades upp.